Tjabba tjena på er allihopa, hoppas allt är bra med er. Alltså så brukar jag inte säga, men ja, nu säger jag så. Tjabba tjena, hoppas allt är bra med er, själv är sjukt bra. Nu ska jag åka till Göteborg för att åka till Danmark som ser då. Och ja, jag är hemma hos mina föräldrar. Jag hade ingen annan att gå med, så min pappa fick ställa upp. Så vi ska åka till Göteborg nu. Så häng med. Sitter jag här i alla fall i bilen. För nu har pappa hämtat själva bilen som vi hyr då. Och det är en sån här Volvo. Volvo 60. Tror att den hette. Ja, det är en Volvo 60.
turkisk vind med lyckligt slut. Vi är en båt som slipper kryss. Jag vloggade inte så mycket igår, eller jag vloggade, men sen var det sent, så att, ja, jag hann inte avsluta vloggen och så. Så jag kommer ju avsluta vloggen, inte nu, men lite senare idag kommer jag avsluta vloggen. Den kommer bli dubbel lång.
Jag tänkte bara visa hotellrummet. Här kommer man in genom dörren. Och så, så. Ja, ledsen att det är lite stökigt. Men, ja, så. Inget märkvärdigt. Och så, så, så. Sen har vi toan här. Och sen kommer jag här och bara tjena tjena vloggen. Är allt bra med er eller? Nej, men alltså. Det där var det bästa showen som var igår, alltså. Ja, jag vet inte vad jag ska förklara, vad jag ska säga. Men det var så jäkla bra. Det, ja. Men nu ska jag i alla fall äta frukost. Nu har man i alla fall ätit frukost och nu sitter jag här på den här jättestora stolen. Och nu kommer pappa in här också. Nu sitter vi här i bilen och är på väg till Linköping. Tjoho!